Det är smart att börja med det här bytespelet också, för det tycker jag gynnar det här att komma in väldigt. Bra! Hunden har jättehög förväntan på att byta liksom. Så. Ja! Bra! Bra! Jag tror hon inte spela så. Nej. Det är viktigt sen att du börjar skifta led.